Isak, vad är det här? Jag tror det är ett segment till Månadens McClunky. Månadens McClunky, podden vi gör, den större podden. Ja, precis. Som handlar om serietidningar, sci-fi och annat. Annat och sånt, superhjältar. Precis, exakt. Shit. Så. Ja, men fan vet, då lyssnar vi. Ja, mycket det är. McClunky. Då var du välkomna till nyheterna, segment 2 av Månadens McClunky. Och om du tycker att jag har en väldigt annorlunda tonfall just nu än vad jag hade för 30 sekunder sedan, är det för att vi gjorde en liten paus faktiskt. Så att jag är i en helt annan state of mind och inte tänker på hur jag blivit helt traumatiserad genom Pixar-filmerna och min uppväxt. För 2 minuter. Ja, precis. Isak här också, det är framförallt han som håller i nyheterna. Det blir så. Ja, jo, men det är för att jag inte ska ha allt. Lite så va? Nej, alltså, jag gillar att gräva i de här tekniker. Jag hittar en massa saker som jag inte tar upp här, ja. Men som är jätteroliga läsande. Och så tänker jag också att det får jag känna dig delaktig. Ja, jo, men det tackar vi för. Ja, nästan likvärdig partner du, i det här. Du gör tillräckligt mycket i podden rent allmänt tycker jag. Så att det här är det minsta jag kan göra. Ja, jag får lära mig det. Du lär mig på att trilla av. Ja, just det. Fan, nu har du skadat handen. Ja, du brukar ha lite tech-news. Så vi börjar med dina tech-news. Vi kör 2 snabba och sen kör vi lite längre på 3D. Som jag trodde inte det var sant först. Jag trodde faktiskt det var så här, ett aprilskämt mer eller mindre. Men det var det inte. Ja, det var seriöst. McClunky! Vi börjar då med någonting som är våra overlords AI och robotar kommer ta över världen. As they do. Så de har alltså gjort syntetiskt skinn. Så rakt upp och ner då egentligen sensorer som är så tunt att de kan trä på det på en androids fingertoppar. Och de har känslomässiga liksom kopplingar. De har typ celler nästan kan man säga. Ja, men, alltså, som våra känselceller. Alltså, så här, ja, fast exakt. Motsvarigheten. Så de tar emot egentligen samma sak som våran hud gör. Herregud. Vad det kommer till tryck och vad det kommer till värme och kyla och sådana saker. Liksom. Det låter väldigt som att det här är 5 år bort egentligen. Alltså, båda de här två är för de är lite snabba. Så, för att det är i början av stadiet kring detta. Så det, de har gjort flexibelt nog. Ja, de har gjort det tunt nog. Nu, men det är fortfarande labbnivå. Det är inte så att de... Och det är inte så att de kommer kunna träda över en hel robot och vi kommer ha AI och så är det klart. Liksom. Jag vet, så då kanske det är kommersiellt om 5 år. Ja. Vi får se vad de nu ska använda det till. Ja. Högst oklart. Mina snabba tags på det, om det inte var mer än är ju att jag blev rätt nyfiken för det här har ju då potentialen att folk som kanske förlorar känslan, att man använder det här i rent transplantationssyfte på människor. Utöver att göra det till ett verktyg för robotar att få in mer information, mer sensory input. Liksom. Men där snackar vi nog 15 år framåt. Absolut. För att du ska koppla det till nervsystemet och använda Elon Musks chip. Alltså, pusselbitarna är där. Vi behöver bara slå ihop dem och utveckla dem. Ja, och det hade varit fantastiskt. Som sagt, alltså brännoffer. De har tappat känslan över hela kroppen mer eller mindre. Liksom. Eller att de har för mycket sensory input som man kan om det bara har prosthetic. Ja, alltså om hela din arm är en protes, nu kanske den inte är så mycket protes längre. Nej. Nu är det mer som i Star Wars när man bara får en ny hand syntetisk arm rakt upp och ner. Ja, liksom. Bara så hela, är det klart, alla har det. Ja, ja. Det är så här, att bli av med sin hand i Star Wars är som att så här... Det är chill, liksom. Ja, men det är som att få typ en körtelfeber i verkligheten. Ja, men alltså det är lika vanligt. Lite så. Ja. Så har man lightsaber så har man... Så det är min positiva take på det. Mm. För jag är lite rädd för AI så jag vill helst inte att robotarna ska ha det. Nej. För då vi kommer till min negativa take då är att det känns lite som att vi de senaste åren när vi har haft den här podden har sakta men säkert börjat sätta ihop pusselbitarna som kommer att möjliggöra Terminator. Yep. Och det är mindre bra. Det var min tanke också. Som ni vet så när robotarna krigar med sig i Terminator så har de inte syntetisk skinn. Det är först när de ska smälta in bland då, som de har det och skickas tillbaka i liksom, tiden. Yep. För de har egentligen inget intresse av det, mer än så här, ett verktyg för nej, att fucka upp oss. Varför de täckte sig med skinn var för att de skulle kunna transportera sig tillbaka till tiden för metall kan inte gå igenom. Ja, det var med organic matter och skit. Vi får se om det blir Terminator eller om det blir proteser. Ja, förhoppningsvis proteser. Ja, why not both? Why not both? Nej, lite så. McClunky! Då tar vi nästa snabba. Ja, de har lyckats göra en hälsomonitor fast som är så tunn och välutvecklad att man kan 3D-printa den.
Så du kan mäta typ insulinvärden och svettvärden och sådana grejer. Förbränning kanske, ja. Blodtryck. De exempel var ju träningsappar och sådana grejer som kan ta det. Men också mer åt det medicinska hållet. Ja. Så att typ någon som lever med diabetes kan snabbare utan att behöva proba sig själv mer eller mindre. Nice. Kunna få informationen kring hur sockervärdena är och liknande liksom. Och den ska 3D-printas, kan olika storlekar och så. Men det är liksom... Hur liten väldigt... snackar vi? Ja, men... Snackar, är den tunn också? Alltså kan den sitta på en den alltid? Den sitter på huden liksom. Och är väldigt tunn. Och mycket, mycket mindre bökig än vad många andra hälsomonitorer där. Liksom. Nästa steg är att det är ett chip vi får i oss. Exakt. Så, men det är liksom, och där det... går väl min gräns? Ja, jag hade kunnat godkänna kunna ta av den. Om man är diabetiker. Så ja, alltså kunnat... om du har en medicin. Men det här kommer ju bli som du vet med alla de här hälsoarmbanden alla har idag. Ja, men då kommer alla in med alla GPS. Alla smartwatches liksom. Jo. Så det kommer bli det. Å andra sidan har vi våra telefoner redan som redan trackar oss alltid, även om vi inte har igång allting. Föreslår väldigt udda saker när man kör bil. Så det är också så, men det är, de är sponsrade av diverse olika hälsofundament i USA på en vettig nivå liksom. Och förhoppningsvis så kan de använda det som faktiskt hälsomonitor kommersiellt. Vänta bara till Elon Musk börjar det här. Ja, lite så. Så han köper patenten sen. De har faktiskt inte patenterat än. Nej. Så de är på väg dit. McClunkey. Den långa, eller långa, lite längre i alla fall. Men väldigt cool nyhet. De, jag trodde aldrig de skulle kunna göra detta. Men, eller att de ens fick tanken att göra detta. En vanlig träplanka. Vet vi alla att hur liksom hård den är, vad man kan spika i den, alla sådana saker. Alltså du tänker som en sån träplanka som är det du är dit. Ja, jag vet en sån planka. En sån planka, yes. Det var väldigt deep cut. Ja, väldigt deep cut. Men, egentligen vilket virke som helst. Ja. Så de gör en process med det. Ja. Och tar bort egentligen allting som gör det till trä fortfarande. De smälter bort innehållet och gör det till en väldigt, väldigt, typ en, fan var det, en femtedel av storleken eller någonting. Och men med samma hållfasthet. Fan vad, det var det 10 gånger så starkt som stål. Huh. Ja, så de har ju skapat en process där de tar bort egentligen allting som gör det instabilt och bara pressar ihop det, värmer det samtidigt så att det förseglar sig självt på ett naturligt sätt egentligen. För att virke så finns det, ja men, sap. Som den kläddiga substansen, kåda liksom. Och det är ju naturligt lim. Så om du värmer, du tar bort allting som inte är det naturliga limmet i den, du värmer den och trycker ihop den, så naturligt limmar den sig själv när den svalnar. Ja. Och de bokstavligt talat vill ersätta detta typ husbyggen och sådana saker. Men man gör det alltså, det är inte så att det är en syntetisk process som gör den, utan du utgår ändå från trä. Du utgår från vilken träplanka som helst. Du behöver fortfarande trä. Du behöver virken och du behöver liksom skogar till detta. Precis, för det hade ju varit ännu bättre om vi hade sluppit skogsindustrin. Ja, jo. Men då slipper du kanske stålindustrin. Jag skulle säga just det, så att det väger liksom, om det ersätter det incitament att odla mer trä. Och det är väldigt mycket billigare. Ja. Och det är en ganska enkel process överlag, för att jag har sett en kille på YouTube som såg, han hittade patenten typ. Ja. Och bara såhär, det här ser coolt ut och intressant, undrar om man kan göra det själv. Och det kunde han. Så han hämmar ju sin... Han, är det en kemisk process? Alltså du bryter ner de här andra ämnena? Du för ner plankan i ett kemiskt bad som bryter ner kopplingarna och bindningarna tills de ämnena du vill ha bort. Ja. Och sen tar du den från det kemiska badet, lägger den i en form och så pressar du medan du värmer det liksom. Och då är det då att för det var lite kul, de var på en mässa och visade upp detta liksom så här. Metalwood, jag tror bolaget hette det till och med, Metalwood. Men metallved. Jo, det var det liksom. Jag kan tänka mig att det inte brinner längre då eller? Nej, och det är mer eller mindre skottsäkert. Så hade du kunnat göra det genomskinligt, hade du kunnat bilar av det. Och det kan du ändå säkert sett. Du kan göra allting du kan göra med stål. Kan du göra med det? Kan du göra med detta liksom. För de hade en balk som de satt ihop. En planka blev ett lager och så sätter de upp flera lager för att göra det ännu starkare liksom. Då hade de en balk. Och om du tänker dig liksom ett 2 baseballträn i längd. Ja. Vanliga dödliga baseballträn, så 2 meter. 2 meter. 2 meter, någonting sånt. Om den här var nog 1,5.
Och så tjockleken av ett lite massivt bordsben till ja. Ett köksbord. Typ. Det var så här 5 diameter. Ja, men något sånt. Och när han lämnade över det så var nära, den personen som tog emot var nära på att tappa det, för det är ja. Så jävla tungt. Ja, ja. Det är kanske, väldigt tungt det fortfarande. Liksom. Ja, men det är inte tyngre än stål. Nej, absolut, men det är tyngre än trä. Ja, det är tyngre än vanligt trä. Men det är också så här, jag vet inte hur många 100 gånger starkare än en vanlig trähus. Ja. Så alla de här trähusen de bygger i USA nu, och när man har ersatt det med den typen av virke, så hade de husen varit minst lika stabila och tåliga man som... Man kan bygga skyskrapor av det här. Ja, liksom. Absolut. Ja. Så, för det är liksom dit de vill komma då. De bevisar på att okej, vi har gjort den här processen, den är inte jättesvår att göra. Det kan lätt kommersiellt göras, vi måste bara få sponsringarna, vi måste dela ut informationen så alla vet om det. Ja. Och vi måste hitta folk som är intresserade av det liksom. Och sen då, sen det är klart stålindustrin och alla de som gör alla de typerna kommer vara väldigt arga och kommer säkert lobbya för att inte, ja men ni kan inte ersätta detta med trä, det går ju inte, ni förstår ju själva, nej, trä kan klart. Inte vara lika hållbart. Fast det kommer ju bli en kamp såklart. Lite så. Det blir ju alltid det. Det alla sådana saker kommer alltid vara en kamp. Liksom. El försöker ju ta över olja, oljebolag och man, det kan ni glömma liksom. Och det har de hållit på med sedan 40-talet. Typ. Ja, exakt. Men detta så här, det är verkligen, det poppar upp från ingenstans, men det visar sig att de har gjort detta i ganska många år. Mm. För den här videon hittade med kemisten Nile Red, tror jag det är. Som jag inte tänkte. Han hittade då som sagt en av de första patenterna, den första informationen kring den här processen rätt allmänt då. Och han, eftersom han sa, men fan, det här verkar ju ganska enkelt. Kan det verkligen vara så lätt? Och då började han forska kring det, kolla läget och liksom, kan jag verkligen göra detta själv? Men så det har varit en teknologi som inte används, alltså som de bara suttit på? De kanske inte har kommit underfund med, de har kunnat göra det, men inte med samma exakta skillnader i procent vad det kommer till kommersiell produktion och alla sådana saker. Liksom. Ja, för de måste ju göra mer eller mindre allting på exakt samma sätt. En stålbalk är ju en stålbalk. Yeah. Så du måste göra det till en metal wood balk som är av samma värde varje gång liksom, eller inom vissa toleranser. Inom vissa toleranser måste det vara. Yeah. För det är liksom, ska du bygga en hel skyskrapa av detta så måste varje ha samma styrka, samma mått, samma allting liksom så här. Det som är längst ner måste vara en viss styrka, det som är längst upp måste vara en viss styrka och så vidare och så vidare. Så det är ju ingenjörskapet bakom detta då liksom. Det är... så de har ju säkert... Men vad tror du, när kommer det här börja användas? Alltså det sjuka är tekniskt sett... Det verkar vara rätt simpelt. Om de bara får upp en industri kring det så kan de göra det imorgon. Ja. Alltså, så och det här är ett företag, de här Metalwood. Ja. Metalwood. Och det wood metal låter som en M-E-T-T, M-E-T-T-L-E-W-O-D tror jag det var. För det är det som är så jävla sjukt också, för att är det börsnoterat? De är börsnoterade. De heter det är inventwood.com. Okej. Och då är det alltså 50% starkare än stål, 6 gånger så lätt. Yeah. Du ska kunna ersätta egentligen alla typer av allting som görs med stål, så även bilar liksom så. Skulle du kunna ersätta detta med. Och då är det rakt upp och ner att du får göra det med skog istället för stålverken, och du behöver inte samla massa, du behöver inte använda, gräva upp det i marken och sånt skit liksom, utan det blir mycket mer miljövänligt, mycket mer naturligt. Och du kan egentligen använda vilken typ av virke som helst. Vissa kommer såklart vara bättre än andra, men inte inom en stor skillnad liksom. Så det kommer fortfarande funka med vad som växer fortast på den platsen kanske, till exempel. Yeah. Som sagt, de var ju på en av de stora mässorna och visade upp detta på grund av att de behöver visa detta för allmänheten och för folk. Och för, och de behöver finansiera kring det, och de och behöver kunder. Ju liksom, för att kunna göra det kommersiellt så måste de ju ha fabriker för det liksom. Helt ring alltså, Kina. Ja, och det är väl kanske det man inte vill göra. Nej, men det är liksom lite så. Nu vill man komma från den kinesiska marknaden. Jag tänker bara på ett stånskämt i Silicon Valley när de ringer till, är det Kina eller Indien eller vad det är? Det är så här Taiwan eller något. Och det är verkligen så här, det är en kommentar på verklighetens techbolag som säger, för de går inte i vinst. Då tar de bara så här, okej, då måste vi snabbt bara få upp den här produkten. Vi ringer det här, vi har en fabrik i Kina, snabbt som fan ut på marknaden. Bam, boom, bada bing liksom. Yep. Och att det faktiskt är rätt så verkligt. Yep. Så jag kan tänka, och det är alltså med en sån här startup techbolag. Ja, och det är väl den enda varför det kändes så bra, varför det var vettigt att ta upp en lite längre nyhet, var väl att det kändes som att de var färdiga med processen. Yeah.
Det var, de kunde skala upp det eller skala ner det hur som helst. Liksom. Nice. För att det var bara så, okej, hur mycket ved får du plats i badet? Är de här kemikalierna liksom billiga? Ja, jag tror inte det var någonting som var dyrt liksom i processen alls. Liksom. Så det är liksom från virke till stålvirke eller metal wood. Så var det liksom, ja men typ så. Det var inte så att han, YouTube-killen kunde ju köpa de här, eller jag tror till att man använde sånt som han hade hemma bara. Yeah. Så, blanda. Ja, han är en kemist nog, liksom. Min YouTube-kanal. Jag ska nog testa att göra detta. Du behöver... I IPs kök, jag ska laga metal wood. Ja, problemet är att du behöver en press som kan värmas och behöver x antal tons tryck. Ja, jag behöver en sån hydraulic press typ. Yep. Ja. Ja, nej, för då... det är som dessutom har en värmebädd. Ja, men om jag det är det som står är problemet. På den i några timmar. Ja, du kommer troligen kunna göra det till en starkare variant av vad det var innan. Ja. Men du, kanske inte till samma nivå som de gör. En lång planka som är... Eller jag gör det mellan två plankor. Så jag har den plankan som jag ska göra det med. Så har jag två plankor som är längre än min bil. Och så kör jag upp så att alltså två däck är på en lång planta som den här plankan. Det är typ en tons tryck. Mellan två plankor. Liksom, ja. Eller som stålgejer eller någonting hårt. Så är den inte lika lång som dem utan är mellan dem. Liksom, mellan hjulen. Ja, hela bilen, det väger en del. Kan det vara tillräckligt? Ja, trycket ja. Sen om formen, om du sprätter ut på sidorna. Ja, men faktiskt är det bara lyckas göra materialet. Ja, det är det som är så jävla roligt. För grejen är att det låter inte helt omöjligt. För han gjorde olika tester. Yeah. Och till slut så fick han göra en metallform så inte det läckte ut på sidorna och det inte sprätter ut på sidorna. Så för att det skulle bli mer en hel bit istället för uttryckt och olika styrkor på olika delar av biten. Yeah. Så du hade säkert kunnat göra det till en viss nivå. Alltså, du... Och då är det sjukt enkelt för om du kan göra det hemma. Så. Här är en take på det. En annan väg mot att gå att göra det industriellt, det kommer de såklart också göra oavsett vad vi gör, men ett företag som säljer do-it-yourself-kit, så att de säljer en press med rätt format, där de har olika former till som du kan byta ut, så du kan göra olika dimensioner av plankor så, typ, som kan bara vara på liksom en arbetsyta. Tänk om du har liksom ditt garage och du har, lite så här, du har en golvborr, du har en slip, alltså någon som har en mäckverks, en privat liksom, eller en egen. Yep. Att det här skulle kunna vara en naturlig del, precis som att 3D-skrivarna blev vanliga för några år sedan, så blev det som att ha en hemmaskriv, det är inte det. Alltså, det är inte lika många som har det. Nej, men det har blivit, du kan köpa en 3D-skrivare för 5 000, vem som helst kan göra det liksom. Yep. Den är mer invecklat än så, du måste så kunna klart använda den också. Men jag ser att detta kan gå en liknande väg faktiskt till det kundsegmentet. Och kanske om man går ett steg längre närmare industrin, att bolag som Hornbach, Hjul eller liknande kan köpa en liten verkstad som kan göra om det virket de redan har till en viss mängd metalwood istället. Liksom. Så du åker till Hornbach och köper metalwood och så bygger du en veranda som inte kan gå sönder istället. Det kommer att vara så här, så. Det kommer att vara de här nivåerna. Vi har ju så den stora så här metalwood-industrin. Yeah. Sen kommer vi ner till så här butiken har sitt eget märke. De gör det själva. Så Jula, Hornbach och så vidare. Precis som att Coop har sina egna varor. Liksom. Exakt. De gör det. Och sen har vi mikrobryggerierna. Du har ett litet, en liten enskild firma, så som man kan vara rörmokare idag, en enskild firma liksom. Vi har de gör det till slutkund liksom. Och sen har vi do-it-yourself-crowden. Så det här kan ju vara möjligt på alla de nivåerna. Och mitt emellan de två har vi IKEA. Ja, just det, IKEA, helvete. Precis, för de är mellan industrin och Hornbach. Exakt. Där har vi dem, så att... Så det var därför det blev så jävla coolt. Det här kan bli en skitstor ekonomi. Fan, vad mycket potential. Yep. Och det har all potential i världen. Liksom. Och det är ganska böjbart när du gör processen. Liksom, för det är fortfarande ved i det läget. Så du kan tekniskt sett göra det i alla olika former du känner för. Liksom. Yeah. Så när du, kommer komma konst i det här materialet? Ja, men, who knows? Maybe. Det, om IKEA har det och de börjar göra egna IKEA-ombyggnationer och du kan bygga vad du vill med vissa kit. Liksom. Det kan bli allt och inget. Liksom. Det är väldigt så. Det känns som att det är mycket goda nyheter det här avsnittet. Faktiskt. Yeah. Ska vi gå till min sista nyhet och sen gå vidare till igång just nu? Do it! McClunky! Då hade jag nyheten att
Nu har de uppfunnit solpaneler som är glasrutor, så att i princip alla fönster i hela världen kan bytas ut till solpaneler. Genomskinliga solpaneler, helt enkelt. Och detta kan revolutionera mycket. Det är fortfarande på alltså samma nivå som mycket är, att det är liksom på university-nivå. A group of researchers from Michigan State University has created a technology enabling transparent surfaces ranging from building windows to cell phones to serve as solar collectors without compromising the view. Så att även så här, din telefon, skärmen kan vara av det här materialet. Det är också jättekul. Så att den kan ladda sig själv om du lägger den i solen liksom, och den blir överhettad, vilket de ibland blir. Jag har sett detta på så här dokumentärer på Discovery för typ 10 år sedan kanske. Att ja, vi har sett det där Beyond Tomorrow och sådana program. Men så fort visar solpaneler kommer så tänkte man fönster. Ja. Det var typ det första. Alltså det är också en sån sak som jag har sett för jättelänge sedan i en sån här framtidsdokumentär om vad de jobbar på universitetsnivå. Ja. Berg. Som är solpanel. Så du kan mala en byggnad och så. Yeah. Det har du också sett. Visst är det länge sedan de pratade om det? Det var typ 10-15 år sedan. Liksom. Prototyper liksom som fungerade. Yeah. Men sen har jag inte sett mer om det. Och jag hoppas att detta inte går den vägen. Men det är liksom så, strömförande färg. Ja. Det blev lite så, det är väl två dioder. Du får bara måla ditt tak med det. För målar du väggarna med det så kanske du strömför hela huset. Typ. Alltså, precis. Så det var lite så. Ett steg på vägen som vi redan har gjort, det är ju takplattor som är solpaneler. Det var ju, vad det är, Elon Musk. Han var inblandad i företaget, men det var inte hans från början. Eller nej, och det var ju lika kaos som alla andra hans bolag. Ja, precis. Så att, det, men det var, finns, så detta är hela taket blev solpaneler, precis. Och det var ändå vattentätt tätt och snyggt. Och liksom. Som vanliga takpannor. Yeah. Liksom. Och detta är ju då nästa steg. Nu ska även våra fönster vara det. Och jag hoppas de här sakerna blir bra, billiga och tar över marknaden. Ja, alltså, om alla fönster är solpaneler så det skulle ju underlätta sjukt många städer. Yeah. Sen att det skulle vara, jag vet inte hur dyrt det skulle vara att byta ut alla befintliga. Ja, om man gör det efter det blir det skitdyrt. Men ja, liksom, men hur många år skulle det ta? Varje gång du ska byta ett fönster så är detta att du byter ut och då kommer det sakta men säkert ske. Liksom. Yeah, yeah. Men en annan grej som jag tänkte på när jag gick så här, fysik i skolan i gymnasiet, så snackar man om hur effektiv, alltså hur stark faktiskt solen är. Mm. Så att man pratar om så här, hur många watt genererar en kvadratmeter solljus liksom, om det är 100% om du får om du kan ta ut all energi ur det, om du kan konvertera allt till el liksom. Absurda mängder. Och det var så här, en stad kunde run på den lilla ytan liksom. Så att en 100% solpanel, nu överdriver jag säkert jättemycket här, men det var inte en stad, men det var så här ändå signifikant. Nej, men mycket, och det var liksom, vi får inte ut, vi får ut typ 1% eller något sånt. Nej, absolut. Jag tror det är mer, jag vet att på typ 2007, vill jag säga, då var typ solpanelerna 5-12%, ja, så nu borde de vara på typ 20-30, men jag vet inte hur utvecklingen har gått, jag bara antar detta nu, för jag vet vad det var på. Jo, men det var ju om solen ligger direkt mot planen i alla lägen, absolut. Vilket de inte gör, som vi roterar. Men de har ändå kommit rätt långt. Nej, jag tror problemet var med den här färgen, och jag tror problemet kan vara med de här rutorna, för jag har inte sett den här färgen sen. Jag har inte sett den användas. Det var jättelänge. Jag tror inte, nej. Men jag tror problemet kan vara just effektiviteten. Yep. För då, på andra hållet, får den 100% eller faktiskt bara 50% effektivitet. Överföring liksom. Så fuck fusion, vi behöver inte det då. Nej, alltså. Om vi har både färgen och rutorna. Ah, och att de skulle vara liksom, om bara en yta kan bli en solpanel som är 100%, då kan alla byggnader kan vara självförsörjande på el. Ja, och dessutom om du då istället för att du behöver äga ett hus, så om du köper en lägenhet och du bestämmer, men jag vill kanske tillföra lite mer här, så kan man bestämma sig för att byta fönster. Ja, bara en sån sak. Liksom, och har du hus så kan du måla om så också. Så kan du ta och måla om också, liksom. Eller så på taket eller vad det nu och må vara. Liksom. Kan säga, alla hyreslägenheter kan ha det som standard, man kan sätta det som en byggstandard. Så det har också potential. Om varje hus kan försörja sig själv, helt och hållet på elen året om. Yeah. Du behöver inte tillföra någonting. Det är en absurd marknad. Alltså det är en absurd marknad. Så att det, och det är faktiskt mitt mål också. Jag vet inte hur mycket du vet om det, men jag ska bygga mitt Earthship. Precis. Och då har man solpaneler på taket ovanför rutorna som är mot söder i perfekt vinkel. Yep. Och de solpanelerna är, eller de rutorna i en sån byggnad är 45 graders vinkel mot solen.
på vintersolståndet, alltså när solen är som lägst. Yep. Det är då de som effektivast för att jämna ut över året. Mm-hmm. Som, och gör, har du, skulle du byta dem mot solpaneler eller de här nya genomskinliga solpanelerna, yep, så behövs inte de på taket. Då är vi avsett. Ditt inbyggda växthus, yeah, kan tillföra tillräckligt mycket ström för att, yeah, försörja troligen mer än ditt hus. Yeah. Och den ger redan värmen. Ja. Och det, ja, precis. Det är det du ventilerar hur in mycket värme, hur mycket värme kommer att gå ut och in i de här nya rutorna? Ja, kommer det vara någon skillnad, ja, där? Hur är de som så här träglasfönster eller är de som medglas? Alltså, exakt. Så och, det är mycket och, sånt och också. Kan du stärka dem och göra ett lager till flera lager eller någonting? Mm. Så att det, och då ökar och också kommer de då generera mer värme för att de tar upp strömmen, ja, eller inte? Ja, precis. Och kommer just du då det behöva, om du tar tre faser, ja, kanske du kan använda det som uppvärmning också? Ja, mm, ja. Så att, det, ja, vi det, får se var det landar. För det är också en sån, ja, sjukt revolutionerande, ja, sak som det, kan ändra allting. Det var faktiskt därför min flickvän och sambo och trolovade Ulrika skickade den länken till mig. Hon tipsade mig om den här nyheten. Det var för hon sa, hej, vårt framtida hus kanske. Earthship. Ja. Ja. Så det var väldigt fint att se och jätteglad. Det har varit ascoolt om, ja, de kommer med det innan ni börjar. Ja, precis. Ja, ni kan ju byta efteråt såklart. Men ja, det är klart. Men det kan hända. Det har varit mycket effektivare. Vi sätter spaden i mark allra tidigast nästa år och då kanske fönstren kommer in om 2 år. Ja, något sånt. Så att, ja, det är plenty of time för att de ska göra detta kommersiellt, men kanske inte billigt, vi får se. Det roligaste har varit, vi slipper köpa solpaneler så vi sparar pengar. Första Earthshipet med både metalwood och de solpanelerna, ja, eller solfönstren. Det hade varit fett. Jävligt coolt, ja, faktiskt. Kanske du hade kunnat spara så här 300 000 också. Ja, ja. Så att, det är också en sån absurd sak. Bara, yeah, en person för att man ska bygga ett hus kan spara absurda mängder pengar, yeah, på uppvärmning, på ström rent allmänt och tillförsel. Yeah. Och så länge du har sol så kan, yeah, du bygga det, yeah, precis vad fan du vill. Kolla nyheter då. Ja, så detta var då goda nyheter från Morgans McClunky, ja, kan man säga. Så det brukar vara bittert och politiskt annars. Men, nej, men det brukar vara rätt goda, men vi har avvikat typ de 2 senaste gångerna. Typ, yeah, det lite, ja, jag vet. Jag vet lite så det var skitbra den här gången. Vänder det helt och hållet idag. Ja, perfekt. Härligt. Det är bara för att jag är arbetslös. Jag har hopp. Hopp om framtiden. Precis. Var det nyheterna? Det var nyheterna. Ska vi gå in på igång just nu? Oh yes. Så är det. Jag ska bara, shit, jag brukar alltid leta fram min media och prata. Jag glömde. Åh, oh, nej. Vi var det är bortom. Glada nyheter som sagt. Vi blev hype och peppade på detta. Ja, men verkligen. Johan, vad var det som tog slut? Det var ett segment från podcasten Månadens McClunky. Oj, shit, är det slut? Ja, nu är det slut. Men du kan lyssna på hela podden inne på JP's Variety eller där poddar finns. Den heter Månadens McClunky och brukar vara ungefär 1,5 timme lång. Beskrivning nedan? Beskrivning nedan. Ja, precis. I kommentarerna och allt. McClunky.